ska han prova sig på ett utkast. Han gör det mot David Fjell som gör en magmottagning. Och han täcker bollen med sin stora hydda, spelar ut den till Björn Ninho som provar att spela in den. Och där finns André Pops. Och det är mål! Det är 1-0! SVT Sport tar ledningen med 1-0. André Pops gör målet. Och Glenn Strömberg sa att han skulle byta efter 2 minuter, men det här är tydligen väldigt roligt. Han fortsätter. Ja, bra passning igen. Och Pops jobbar också hem. Men det är ett utmärkt skottläge. Och vilket mål! Det är kvitterat! Vilket mål! Har ni sett? Ja, det är fantastiskt. Det är dagens skott. Och det är utjämnat. Och då gör SVT Sport ett byte. Ut med Frändén, in med Hanif Hosseini. Pops. Som gör en tvåfotare och söker sig inåt. Och målvakten kommer ut. Vad händer här? Det är en undanrensning. Fjäll spelar klokt. Johannesson provar att bredsida in den. Och det är 2-1 till SVT Sport. Marcus Johannesson målskytt. Janinho, ska det bli 4-1 efter det här fantastiska anfallet? Tögren spelar och Pops gör 4-1. Det var spiken i kistan. Matchen kommer att vara slut inom några sekunder. Och SVT Sport är det bättre laget. Ja, det var ju roligt att spela. Mycket roligt att spela. Men vi räckte inte till. Vad säger du om ert eget spel? Ja, jag tyckte att stundtals hade vi riktigt bra spel. Vi ska bara göra lite mer mål. Det var jäkligt roligt. Jag är ju lite sugen på att spela fotboll egentligen, men jag hinner ju inte. Men jag vet inte. Men det får räcka kanske det här. Nej, men både du och har ju flera barn och vi tränar lag. Ja, precis. Så det är, man får vara med på fotboll ändå. Ja, det är jäkligt roligt. Du, avslutningsvis innan vi rundar av den här sändningen. Ja. Vad säger du om SVT Sports satsning på fotbolls-VM? Det ska bli superroligt. Det känns som vi är ett jäkligt bra gäng. Är vi så här bra på plan, då kommer vi bli grymma i TV.